Ormsdotter, krönikorna. Del 1 Svea Ormstotter Massmördaren Kapitel 2 Det är Aderton Inte mycket har hänt i mitt liv de senaste åren svarade Lawrence med en i ena handen. Han satt på en soffa i Sveas lägenhet. Han har tagit kontakt med Svea efter många år. Nu gick Svea på Europeiska krigshögskolan hon hade tagit sig igenom den grundläggande utbildningen utan några problem. Det fanns inte något som hon inte klarade av. Svea satt bredvid sin vän på soffan. Så, vad tänker du göra nu då? Hon öppnade sin öl och började snutta på den. Jag vet inte. Han bara drog ut en varning. Jag vet inte vad jag gjorde för fel. Han hade bara fått ett meddelande från sin far. Han packade sina grejer och drog tillbaka till Amerika. Svea visste redan att det var något som inte stod rätt till i EU. Det var som att vindarna förutspådde något. Det är säkert inte något att oroa sig för, svarade Svea utan mycket trovärdighet i rösten. Lawrence lade sin arm om Svea och viskade i hennes öra, trots att det var helt ensamma i lägenheten. Du vet något, eller hur? Det finns viskningar i vinden. EU håller på att splittras. Hon halsade resten av ölen hon hade kvar. Jag skulle inte berätta något till dig om detta. Det är bara spekulationer från min sida. Vad tänker du göra? Loren slutade sig tillbaka i soffan. Kämpa! Svea kramade ölflaskan i sina händer och stirrade ut intet. Jag gör vad som behövs för att inte det ska hända. Du vet, jag står alltid på din sida oavsett vad som händer. Svea nickade utan att flytta sin blick eller ändra sin min. Vill du hjälpa mig med en sak? Var är du, jag gör vad du säger. Det var det jag lovade dig för många år sedan. Han drack en till klunk av sin öl. Det imperium du berättade om är fortfarande levande inom mig. Svea lutade sig mot Lawrence. Du var alltid mest trogna av mina soldater. Det var 18 stolar uppställda runt det avlånga bordet. Alla med ett nummer på ryggen. Vid ena bordsänden stod stol nummer ett. Vid den andra 18. Ovanför bordet lös kallvitt ljus från en rad ljusarmaturer. Rummet var av svart, förutom en dörr som hade en lysande list runt sig. Detta var Sveas idé. Hon tagit inspiration från en gammal instruktion som för länge sedan lösts upp och glömts bort. Svea gick runt bordet och smekte varje stol på ryggen med ena handen tills hon kom till stol nummer ett. Hon drog ut den och satte sig på den. Gästerna skulle snart komma. De utvalda som skulle hjälpa henne i det kommande kriget. På bordet framför Svea hade hon lagt en läsplatta som hon tittade intensivt på. Det var en ritning på en stridsvagn. överstod stod det Hakkapelita MK1. Det var hennes kreation. Hennes medel för att åstadkomma sitt mål. Hon hörde ljudet från dörren som öppnade sig bakom henne och fotsteg som närmade sig. Hon lyfte sin ena hand över sin axel och har gått kallt ladesidan. Tack! Sa hon utan att lyfta blicken och satte flaskan med det vatten på bordet. Stol nummer två drogs ut och Loren satte sig ner. Håller du fortfarande på med den där? Svea stängde av läsplattan och öppnade sin flaska och tog en klunk innan hon lutade sig tillbaka i sin stol. Det är mitt projekt som jag startade för många år sedan. Den kommer att fungera, det är jag säker på. Loren slutade sig framåt och kollade upp mot hennes ansikte med en frågande blick. Jag talade med min expojkvän. Han sa något som jag inte ville tro. Något om dig. Svea skur på korken på flaskan tittar ner på Loren. Det är inget att bry sig om. Hon tog handen och satte den under Loren's haka och lyfte upp hans ansikte. Du ska bara bry dig om det jag säger att du ska bry dig om. Som en bästa soldat förstår du det, inte sant? Ja, fröken. Gästerna hade anlänt och tilldelats platser runt bordet. Det var åtta grupperingar på två personer för att fylla upp de resterande 16 platserna av det sammanlagt 18. En av grupperingarna som representerades var Europeiska enhetskoalitionen som var för en total sammansmältning av Europa till en superstat. En gruppering från det hemliga Arabiska rådet, en grupp från Kongo, en grupp från amerikanska kommersiella intressen och andra grupperingar från olika delar av Europa. Alla visste vad detta möte handlade om. Det var dags för Europas stora skådespel. Så hur har haft det, kusin? Frågan kom från en representant från den arabiska grupperingen och riktades mot Svea. Det var länge sedan vi syntes. Svea tittade på mannen. Han var något äldre än henne. Hon analyserade hans ansikte innan hon svarade. Sist vi sågs så låg du på rygg på en judomatta, halvt ihjälslagen. Svea fortsatte på engelska. Men jag är inte här som din kusin, Nassim. Ursäkta, prins Nassim. De övriga runt bordet såg på de båda med förvirring och med rätt. Svea var blond och blåögd och prinsen mörk som en renodlad arab. Nassim märkte förvirringen och sa på engelska. Hennes mor var min faster. Ökenviolen kallade det henne. Mötet hade gått bra och representanter från olika grupperingarna lämnade en efter en. Den sista som var kvar utöver Svea och Lawrence var prins Nazim. Svea, ska vi ta en match? Nazim satt på en soffa i det överdimensionerade vardagsrummet smyckat med guld och kristall. Svea tittade på sin kusin med ett leende men sa inget. Hon älskade att spöa skiten ur sin kusin. Nazim fortsatte efter en stund jag tänkte också besöka fasters grav. Vad vill du göra först? frågade Svea. Nassim visste vad hon menade. Det spelar ingen roll om man besöker graven först eller inte. Svea blev lätt upphetsad när någon utmanade henne. Då är det det enda som gäller tills hon vinner. Lorenz tittade på de båda kusinerna som låg mot varandra med blickar som kunde mörda. Lugna ner er, sa han. Men det var redan för sent. Lorenz, ljudrockar, bandage. Sveas ögon var vid av upphetsning och första hjälpen hon var som en trance nu var det dags att slåss Den blåslagna prinsen lade blommorna på sin fasters grav Svea stod bredvid och iakttog Vill morbror fortfarande inte veta av mig? frågade Svea medans Nassim reste sig upp Nej, min far tyckte inte om giftemålet mellan faster och omträd börja med Nassim tog ett steg bakåt och ställde sig bredvid sin kusin. Jag vet att du inte kände din mor, men jag var gammal nog för att ha ett eller två minnen av henne. Ska vi gå? Lorentz väntar i bilen. Nassim tog ett steg bakåt och vände sig om. Hon var en mycket snäll kvinna. Han började gå längs den övervuxna stigen. Hon och Orn var båda mycket snälla. Svea följde efter prinsen, men kommenterade inte vad han precis hade sagt. Varför var morbror emot att min mor och far gifte sig? Det var namnet. Nassim kollade över axeln på Svea. Orm var inte ett namn som han ville ha någon kontakt med. Han ansåg att det förutspådde olika. Personligen tror jag att han var svartsjuk.